Tack, fru talman. Inledningsvis vill jag tacka herr Mikolasik för vårt utmärkta och fina samarbete kring denna viktiga rapport. Utmaningarna är för oss många på det här området. Vi bär ansvar och måste leva upp mot de förväntningar som finns hos väldigt många människor som lever i en oviss väntan dag för dag. Väntan och längtan efter ett nytt liv som ett nytt organ kan tillföra. Skillnaden mellan liv och död blir aldrig tydligare än så. Men uppdraget inrymmer också att föra kampen mot den avskyvärda handeln med mänskliga organ. Föra den bestämt, och det gör vi här i parlamentet. Vi kan genom tydliga etiska och säkerhetsmässiga regler bättre säkerställa människans självklara rätt till sin kropp, till sin integritet och sitt självbestämmande. Jag är glad att de synpunkter som det rättsliga utskottet har framhållit har beaktats till idag. Jag har svårt att tänka mig en vackrare bild för vårt gemensamma uppdrag än att värna människors liv runt om i våra medlemsstater. Det blir tydligt genom det här dokumentet.